SM-slutspelet börjar ju nu och då tänkte vi ju tippa lite matcher hur det går här nu på slutspelet och vilka som tar SM-guld. Och med mig så har jag importerat en björn från Sibirien, eller hur? Hallå, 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 hallå. Kina, Kina, Kina. Ja, trevligt att man får sitta med här i den varma, sköna studion. Lite seriöst, tack att man får komma hit och vi tänker kolla lite va, på vad som, tippa lite vad som händer i SHL. Var det jobbig resa från Sibirien hit då? Ja, det var, jag fick ju ta min åtta flyg och sen fick jag ta en pilgrimsvandring från Finland hit. Så det var ju, det var en jävla jobbig vandring. En bastu också, en bastu tog jag där. Oh, den viktigaste. Den viktigaste bastun, ja. Sluntpratat alltså. Vi hoppar direkt in i åttondelsfinalerna ändå, eller hur? Ja, det tycker jag, men vi gör. Första matcherna vi har i åttondelsfinalen är ju Luleå mot Örebro. Hur är tankarna där? Om jag skulle tippa så här. Jag skulle nog tippa att Luleå vinner över Örebro. Och det är kanske lite övertippning, men jag skulle ändå säga det. Jag tycker faktiskt att Luleå har spelat ändå rätt så bra. Och om vi kollar i tabellen så är ju ändå Luleå före Örebro. Så därför skulle jag nog tippa att Luleå vinner mot Örebro. Örebro kom ju så här precis in i slutspelet med plus minus med sig. Det är småtur att de ens är med i åttondelsfinalen om man säger så. Ja, så därför skulle jag nog säga att det är rätt så enkel vinst mot Örebro ändå. Ja, när videon läggs ut så kanske det till mig är klart att Örebro eller Luleå är vidare. Förhoppningsvis. Ja, jag tippar faktiskt på Luleå att de vinner. Nu går vi vidare där, säger vi. Vi går vidare. Timrå och Rögle då. Vad känner du där, min kära vän? Kära vän. Jajamän, match två alltså, Timrå mot Rögle. Den här känns ju betydligt jämnare än Luleå-Örebro, känns det som. Ja, det gör det verkligen. Det här är lite svårdebatterat. Det här är mycket känsla, statistik, vad är det som känns bra, hur de har spelat och lite sånt. Det låter lite för svårt här för att... Ja, men det är svårt. Det kan vara första matchen som vi kanske inte håller med om varandra om heller. Ja, jag fattar inte riktigt hur du tänker med det här. Jag tänker ju att Timrå går vidare. Nej, det tänker nog inte jag. Jag tänker nog att Rögle går vidare. Ja. Timrå, jag skulle säga så här, de är rätt så nya i SHL. Alltså så här, ja. De vet inte hur det här funkar. Rögle, de har ju varit här i SHL ett tag, så jag skulle ändå säga att de kommer nog vinna mot Timrå. Där är kvartsfinalerna. Här har vi alla kvartsfinaler som spelas enligt oss. Ska vi börja med den första, Växjö-Luleå? Ja, Växjö-Luleå. Jag skulle säga enkel vinst, Växjö vinner. Det är ju rimligt att tänka att Växjö ska vinna. De har ju varit otroligt dominanta den här säsongen ändå. Ja, verkligen. Som du brukar gilla säga, den blöta filten, Växjö också. Ja, den blöta filten, ja. Svår att vinna mot. Jag tänker så här. Minns du vad som hände förra säsongen mellan dessa lag? Du får nog, minnet är inte på topp va? Nej, men Luleå höll ju nästan på att slå ut Växjö. Det var ju närmsta laget att kunna vinna mot Växjö förra året när de tog det. Ja, just det fan. Jag tror faktiskt att Luleå kan skrälla. Det har gått lite för bra för Växjö i år. Så då Luleå skrällar och tar dem i kvarten. Färjestad. Ja. Jag trodde ju Timrå går vidare och du tror Rögle. Så det är ju två olika matcher här, men vi tror väl ändå samma lag går vidare här. Ja, vi tror ändå samma sak. Färjestad. Ja. Svårt att säga något annat. Ja, det är svårt att säga. Ja, men alltså så här, om man snackar lite. Färjestad, jag tror de krossar båda de där lagen. Jobbigt nu om de får dundertorsk om något av de här lagen. Ja, om de torskar, då har man något att skratta åt hela sommarlovet, tror jag. Nej, men då kommer det komma... Alltså, det är sociala medier och Aftonbladet. Det kommer ju vara som blodsugare på det. Frölunda-Leksand då? Frölunda-Leksand? Den är fan jämn, helt ärligt alltså. Ja, den här matchen igen. Men jag tippar ändå på Frölunda. Ja, jag håller med där. Jag tycker de har spelat jävligt dåligt ända sedan till jul. Men efter jul, då började de spela bra igen och då vann de varje match. Men alltså, om Frölunda fortsätter spela som de gör nu så tror jag faktiskt det kan gå jävligt bra för dem. Om jag får säga det. Eller vad säger du? Ja, alltså Leksand känns som ett lag jag inte riktigt har så här mycket koll på direkt. Liksom, det är oklart att så här veta, alltså... Vad tänker de egentligen? Jag tror Leksand, det är de spelar ju bra, gör de. Ja. De spelar ju bra. Men alltså Frölunda, jag tror de tar. Ja, jag tror också det. Så din mest intresserade match då, Skellefteå-Linköping? Ja.
Skellefteå och Linköping. Den här matchen är jävligt intressant nu. Linköping har ju inte spelat, ja vad är det, slutspel sen? Ja, på 6 år, eller är det 7? Länge ja, i alla fall. Det är ovanligt för dem. Ja, men nu är vi egentligen i slutspel. Och vilka möter vi då? Vi möter en Skellefteå. Det är inga bra minnen därifrån. Nej, det är verkligen, jag är alltså... Nej, men så här tror jag. Jag tror så här, vi kommer förlora varenda bortamatch. Jag är nästan säker på. Men jag tror vi kommer vinna alla hemmamatcher. Men som det ser ut, hur vi kommer spela, så kommer ju Skellefteå spela än mer hemmamatch än oss, eller hur? Eller vad säger du? Bra det. Ja, precis. Så jag tror tyvärr vi förlorar mot Skellefteå. Ja, jag tror också Skellefteå vinner den. De nu. Det kan ju hända vad som helst i hockey. Vi har haft sån jävla otur mot Skellefteå, så liksom... Ja, det är inget favoritmotstånd i slutspelet, om man säger nej. Så. Nej. Men Skellefteå har ändå Podas och några stjärnspelare skadade som inte kan spela slutspelet. Ja, det är ju sant ju. Men alltså om vi... Det var ju en Skellefteå borta match. Linköping fick utvisningar hela tiden. Vad blev det? 7-1? Ja. Domaren där... Det ser jag, det är helt oacceptabelt. Alltså, det är felbedömningar som fan. Skitsamma, men jag tror Skellefteå vinner mot LHC. Ja, Linköping åker ut. Linköping åker ut, tyvärr. Ja. Semifinalerna, Björnens sida här då. Björnens sida, ja precis. Färjestad-Frölunda. Alltså den matchen, den hade jag velat kolla på jättemycket. Det kan jag tänka mig, det hade varit en jävligt rolig match. Men jag skulle ändå säga att det är lite konstig tippning, men om man sett Frölundas spel nu, så tror jag faktiskt Frölunda vinner den där matchen mot Färjestad. Jag tror de kan knäcka dem där faktiskt. Men om jag har en känsla rätt, så tror jag faktiskt att Frölunda kan ta det där om de har ju spelat så bra som de har gjort hittills. Däremot Växjö och AIK, eller vad säger jag, Skellefteå. Ja. Den matchen. Där är det Skellefteå som tar det. Där tar Skellefteå alltså? Ja, om man kollar senaste matchen de spelade. Ja. Så vann ju Skellefteå 4-0 mot dem. Ja, något sånt var det. Nu såg inte jag den matchen. Nej. Men om man tar någon med 4-0, då är det torsk. Och då är det riktigt. Och bara torsk på senaste matchen alltså? Ja, bara på senaste matcherna. Nej, men där tror jag faktiskt Skellefteå vinner. Mot Växjö Lakers. Så Frölunda vinner mot Färjestad och Skellefteå vinner mot Växjö Lakers. Här är mina semifinaler då. De är ju lite annorlunda. Jag är ju att Luleå går ända till semifinal för de vinner mot Växjö. Vad tycker du om att jag tippar så? Ja, alltså jag kan förstå hur du tänker. Men alltså jag tänker Luleå mot Växjö. Ja. Den vet jag inte. Den har jag svårt för. Men alltså så här, jag skulle säga det är bra tippning. Alltså ja. Vi har väl... hyfsat lika eller ändå. Ja. Men alltså, vad tror du då? Färjestad-Luleå? Ja, jag tror Färjestad plockar Luleå ganska lätt. Så det får, de Luleå köper på bra, men de semin där ryker de alltså. Ja, jag ska hålla med det. Jag ska hålla med. Men jag tror det kan bli en riktigt jämn match alltså. Ja, faktiskt. Jämna matcher, om vi snackar om det, så är det ju Frölunda-Skellefteå. Det är lite historia där ändå. De har ju haft mycket slutspel mot varandra, känns det som. Ja, det är alltså, om det blir slutspel med någon, då alltså, wow. Vilken match det kommer bli. Jag tror ju att det är Frölunda som går vidare där. Skellefteå med deras skador kommer inte kunna ta ett Frölunda i semin. Ja, jag kan acceptera det där. Men det är svårt alltså. Det är svårt. Svårt. Skellefteå, de har ju sån jävla bra spelform. Men ja, det har de ju. Det är många som är skadade från Skellefteå är det. Så ja. Men det är spännande. Ska vi hoppa till den viktigaste matchen? Finalerna? Ja. Ja, det kan vi göra. Det är inget vi glömmer just nu, Björnen. Jo, det är något vi glömmer. Det är något vi det är ju glömmer. En kvalmatch som ska spelas också. Det är kvalmatchen. Det är Oskarshamn och HV som de som stannar. Ja, de där matcherna alltså. Ja. Jobbiga matcher, om man säger så. Ja, jobbiga matcher. Fan, kom igen, HV. Alltså 4-2. Ja, det är oacceptabelt. Ja. Vi kollar highlights och vi ser att HV skämde ut sig lite faktiskt. HV har ju knappt tagit några poäng på bortaplan. Så det kändes så här att Oskarshamn behöver bara knyta en borta vinst en gång, så kan de vinna hemma mot
HV. Och det är det de har gjort nu. Så det skulle faktiskt inte förvåna mig om Oskarshamn får ut HV ganska enkelt ändå. Det är för mycket press på dem. Ja, men så här. Jag tror att HV gjorde nu ett misstag faktiskt. Jag tror ändå HV kommer knäcka Oskarshamn. För att jag tror Oskarshamn kommer bli jävligt nervösa nu. Nu tänker de vi vann en match. Kommer vi ta allihopa matcherna. Men alltså vad som helst kan ju hända. Alltså så här att. Men som vi ser så här. HV de kommer ju tillbaka liksom från 4-0. Och så blir det 4-2. Och det är ändå rätt så starkt gjort. Alltså vissa kan ju bara liksom tappa hoppet helt och hållet. Men de kämpar upp ändå. Och det är starkt gjort alltså. Oskarshamn, de har ju inte truppen för att vara i SHL egentligen. Så nej. Jag tror ändå bäst 7 matcher så måste ändå HV kunna klara av det där. Så där, om Oskarshamn åker ner i Allsvenskan igen, då kommer inte de komma upp till SHL igen. Det är nog svårt för dem att kunna göra det. Ja, jag tror det kommer vara lite samma för HV ja. Faktiskt. Ja, de har ju redan varit nere en gång och sen åkt upp igen. Ja, precis. Men man vill ju inte hamna där lite som Leksand för att åka upp och ner hela tiden. Vad tippar du på? HV tar igen där och klarar och Oskarshamn åker ut. Ja, jag tror också HV vinner. Om du får välja mellan vilket lag i Allsvenskan skulle du vilja få upp? Ja, då. Nej, för fan. Om jag får välja, antingen är Djurgården, ja. Det är AIK eller är det Södertälje. Lite Stockholmslag alltså. Ja, lite Stockholmslag. Det hade varit kul. Lite hetsiga matcher vill du ha. Ja, lite hets. Linköping har ju lite bra minnen från AIK, Djurgården och Södertälje. Så det hade ju varit kul. Lite kul. Man bara förklara. Varför sjunger Södertälje Tälje kebab? Kan de bara skriva det i kommentarerna får jag veta. För det är kebab. Jävla kul. Ja, de sjunger såhär Tälje kebab. Ja, ja. Tälje kebab! Ja! Ja, de sjunger det. De sjunger såhär, ja. Det är faktiskt otroligt skumt. Jag vet inte om jag har hört fel nu. Men det är det jag har hört. Att de sjunger tält. Så någon SSK-are kan bara skriva här. Eller ja. SSK. Det vore skönt att få svar på. Ja, det vore skönt att få svar på varför. Men ska vi hoppa vidare till SM-finalerna och vilka som tar guld? Ja, självklart. Det gör vi. Här har vi alltså lagen det står om i finalerna som vi har tippat fram här nu. Det kan vara intressant att se också att de som har röstat, jag la ju ut en fråga att 50% tror att det är Färjestad som kommer ta SM-guld. Det är ändå mycket 50% som tror på det. Ja, men alltså så här, Frölunda och Skellefteå final. Jag hade tippat på att Skellefteå skulle vinna mot Frölunda, men när man har suttit och tänkt lite nu så tror jag faktiskt tvärtom. Jag tror fan Frölunda knäpper Skellefteå. Ja, du vänder den. Ja, jag vänder den. Jag tror Frölunda knäpper Skellefteå. Du har ju Frölunda-Skellefteå final och jag har Färjestad Frölunda i final. Ja. Men så här, jag tror att Skellefteå kommer komma upp i final oavsett hur många skador de har. Ja. Faktiskt. Jag har ju Färjestad Frölunda i final och där tror jag Färjestad vinner och tar SM-guld. Tror Färjestad tar SM-guld? Jag tror Färjestad tar SM-guld. Där har vi det. Färjestad och Frölunda tror vi är de som tar SM-guld alltså. Ja. Det blir spännande nu här. Nu kör vi 50 spänn här. 50 spänn på spel då, om den som har rätt. Ja. Vill du avsluta videon med något fint budskap, kanske? Ja, fina budskapet. Fortsätt kolla på hockey. För jävla kul är det. Och skriv gärna vad ni tror vilka som vinner. Och vad finalen kommer vara, vilka lag som är. För att det här är våran tippning. Visdomsordet är shit happens when you party naked, va? Nu får fan Södertälje sluta sjunga om sin jävla kebab hela tiden. Jag bryr mig inte om deras jävla kebab.